Hej och välkommen till Kulturen. Jag har fått äran att få ställa ut mina fotografier på väggen här i Kulturen. Och i coronatider så är det ju tråkigt att så många kanske inte kan komma hit och titta. Och då tänkte jag att jag kommer till er istället. Många av mina foton är ju tagna på Ängsö. Ängsö har ju varit mitt andra hem i över 30 år. Jag är mycket där ute och vandrar, tycker att det är rogivande och underbart, och det är både sommar och vinter. De här fotografierna som jag har här hängt på väggen nu är mycket tagna under sommar och höst. Jag är amatörfotograf och fotograferar med mobiltelefon. Och jag har lagt ut en hel del på Facebook som folk har tyckt har varit roligt och kul när jag lägger ut. Och naturligtvis har jag också fått förfrågan om jag inte ska ställa ut. Och jag har inte tagit på någon större allvar. Men nu bestämde jag mig för att ställa ut då, äntligen. Och jag tycker det är roligt att få se mina foton på väggen så här bakom ram och det. Vi kan väl kika runt lite grann på bilderna. Jag är mycket för att ta närbildskort. Och det passar min kamera och så. Som vi kanske kan se här nere så har vi ett litet blad och en vattendroppe som jag har tagit kort på. Och sen kan vi väl gå längre ner här, ska vi se. Den här bilden är ett milstolpe, eller vad man ska säga, utav en stig på Ängsö som jag tycker är... Den figuren sitter fast på en stor, som man säger, stort träd som ligger ner. Och jag hoppas att den här alltid får vara kvar. Sen har vi ju en del kort som är tagna på lite längre håll. Det här är ju solnedgång och lite sånt där. Och det är fantastiskt när man går så här på våren och sent på eftermiddagen, kvällen. Då får man se enorma fina solnedgångar. Så jag hoppas att ni ska kunna få glädje och titta på det här. Det här är en liten favorit. Nu vet jag tyvärr inte vad det är för blomma eller vad det nu är. Jag är inte så duktig på blommor och sånt här då. Men jag tar gärna kort då. Men det är en liten favorit som jag tycker om också. Sånt här som kan se ut som ett vattenfall. Det är alltså ett par centimeter högt bara. Så det är närbilder som jag tar. Ängsö, det har ju varit så att många, eller några, har ju frågat mig: vad är det som knyter dig till Ängsö? Och då började jag fundera, och då var det så, innan jag föddes så min mamma och pappa bodde där ute, som jag inte kände till först. Sen har det varit det att jag själv jobbat ute på Ängsö. Jag har jobbat åt kommunen en del, och sen fick jag förfrågan att jobba åt grevinnan ett år. Så då har jag knutit mig till Ängsö, och sen har det blivit det att Ängsö och de här miljön som finns där ute, du har olika skogar, du har lövskog, du har barrskog, och det är lite olika. Och det trivs jag i, och naturligtvis vatten. Sen har det blivit att man mår ju dåligt ibland, till exempel. Då är Ängsö tröstat mig, och jag har mått bättre när jag fått vara där ute. Jag kan gå där ute med glädje och bara njuta. Det här med att ta med sig en matsäck och sätta sig på klipporna och bara må bra. Det är fantastiskt med Ängsö.